Ja, tyskarna tar alltså fram perfekt mat och det är inte bara en och samma mat utan de försöker få fram olika slags mat till besökarna på travbanan. Vilket är mycket, mycket positivt. Vädret är som i vanligt i Berlin, Hansson. Ja, det är över 30 grader. En hel del små lite svettproblem om man säger så. Det kan man ju förstå. Lite varmare än vad vanligt. Den är liksom tryckande värme. Det är liksom inte solen som värmer utan det är ingen vind. Alltid den där tryckande värmen, den finns överallt. Det går liksom inte att undkomma värmen. Om man ska vara realistisk så måste man tyvärr se ett litet en dampfål liksom i tysk travsport. De första fyra loppen har vunnits av holländska hästar. Holland som har fyra stycken säsongsbana, alltså banor som kör säsonger runt om, kommer hit. De har oerhört stora framgångar. Sen ska man ju säga att holländarna laddar ju jävligt mycket för den här helgen. Jo, men man har ändå, man har Mollema, man har Langeväg, man har Boot, man har Wigelaar. Många duktiga holländska tränare, hästkarar finns. Men det är tufft för tyskarna att ta emot det här. Vi kan väl avsluta med ett ord ifrån Mattias Sundén som var på handbåt i fjol. Så här första dagen är lite tidigt, men det är en liten recension av... Vad som skiljer sig och vad som är bra och dåligt med diverse ting. Ich habe eine neue Cap gekauft. Är det allmänt då? Det betyder att Berlin är...